Hej och välkomna till One Euro Gaming med mig, Skägget. Vi ska kolla på lite småklipp från Operation First Hour, som då var en sista operationen för året med anrop, men också början på det nya årets Operation Raven. Så att Operation First Hour är egentligen en liten prolog, en början till lite större operationer som kommer att ske lite senare i januari. Så att det här var mitt 31 eller 32 operation för 2013, så jag hann med en hel del och haft väldigt, väldigt roligt. Vi ska väl egentligen inte göra så mycket mer av det här. Den här gången så är det egentligen bara små klipp som avlöser varandra och det som jag tyckte var lite roligt under First Hour. First Hour 2 kommer att komma också nu på söndag och det kommer säkert bli nice. Ha det bra, är det någonting, skriv här nere, subscribe och allt sånt där. Ha det bra, adjö! Fientliga kontakter, jag sätter marker. Okej, samtliga gott. Stanna in. Tomten, du får nog hålla in knappen lite. Det fryser. Vi hörde att det var gas. Är det stämmer det? Gasar som fanns var jag ska hålla in. Hobbit. Bobben är utslaget. Uppfattat. Vi kör förbi och sen ordnar vi ett motanfall. Fortsätt köra allihop. Fortsätt köra till stadens utkant. Okej, vi stannar här. Kör av vägen. Och sen... Repairen är nere, vi är lågbamb och kommer ta fiendevapen. Är du vid liv, Figge? Vi ska se. Jag ska bara hitta ut. Vi får reviva dem där sen. Frågan är okay. Om... Ja, vi får se här. Boom, chakalack. Jag har en fråga. När kommer granatkastaren? Där kommer det, där. Ah, jag träffar där på gruppen här. Det var jättebra effekter. Mm. Det var riktigt bra. Nu rör alltså balkongen där. Jag gick in i huset, balkongen. Hitanför smällen. Fint. Åh, oh, saker är sönder. Byggnader är sönder, helikopter. Folk där. Vi har helikopter. Va? Vart fan är helikopter? Ovanför stan, helikopter. Observera helikopter ovanför staden. Helikopter. Jag ser han inte. Fuck. Nej, han är bara klart. GK skjuter klart. Ge mer angivningar på mer. En Blackhawk liknande grej. Ingen fart på. Ja, men det är fan illa nog. Tack så mycket. Helikopter i luften 530, och riktigt höger om en kyrka. Till samtliga uppe på kullen och noterar ni första ruinen som sagt till höger parachutes i ert område cirka nordöst. Ser ni någon parachutes nordöst? Vi ser det. Nej. Jag såg fallskärmar precis högt uppe bakom kullen som vi fått rum. Lorent här i CR 4 fallskärmar vid Eiffel. Ja. Det måste det vara. Ja. De kommer väl landa på kullen va, typ. Eller strax innan. Jag lobbar på så gott jag kan.
Han dog här. Han är väl lite random där, får se om han träffar. East 80 på vägen. Han dog. 80 på vägen, där ja. East 80. Där är en fönster. Oj, där är ifritten. Ifrit. Kommer han emot oss eller? Nej, han åker nog söderut. Nej. Oh, den där var. Han kommer ut på stora vägen. Anfall eller ligger. Jag skjuter på när han kommer där. Kontakt in ifrit inne i stan vid rätta position. Utslagen. Ja, men ska vi utgå till våran Vilhelmini-uppdrag så länge då? Okej, vilka sektorer? Alltså vi börjar gemensamt avsittning vid första ettan. Okay. Den går vi delar upp oss i små grupper, säkrar av hela den sektorn innan vi rör oss i tvåan och sen tar vi trean. Okej, gemensamt då. Yeah. Så att ja. Uffan. Först. Vi tar dem först, ja. Till samtliga flopen är under attack från fallskärmsjägare. Vi ska bekämpa mål nu. Behöver ni förstärkning? Fick en för att skjuta Erik på dem. Fick. Vad sa du? För att skjuta Eriks på dem. Nej, det är inte nödvändigt. Vad fan vi heter, Ari eller vad fan, tvättmedel. Vi anfaller staden nu, go. Banket, ska vi inte ha poppen? Ni ska återgå till poppen och undsätta Figgen som verkar död. Figgen är inte död men tar kraftig eld från staden norrut. Saknas nog en på vänster sida. Är det någon som har first aid? Okej, det är fast att vi är på plats om cirka en minut. Hör gott då. Fingern ska börja säga att man ser att den är till liten på kartan och liten skjuta med. Du har prickskjutt. Jag har slut på ammunition. Ja, det tar vi. Hej! Ja, ge mig hjärtmassage. Ja, uff, uff. Det är fyra man. Fan det här. Det gick inte snabbare. Det är kärlek tomten. Du är färdig om 3 sekunder. But it's more enjoyable. Fuck yeah. Wow. Så, this is the best revive ever. Fan vad stor den är. Här ligger mina jävla kamerafans ute med någonstans. Den har jag fått. Vem fan är det som sitter här? Jag håller ju på att busa med tomten. Då kan inte du som värsta kommandern vara här. Du hör allt jag gör med andra ord. Fan. Ja, vi ska inte busa med tomten. Utan vi åker mot fobben. Okej. Okay.